Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi göra en dyrt versus billigt. Jag har precis spelat in den här som ni förstår. Och det här är alltså en serie på min kanal där jag gör ena halvan av mitt ansikte dyrt och den andra sidan av mitt ansikte billigt. Och försöka få de sidorna så riktigt, riktigt nära som det bara går. Jag använder alltså dyrare produkter, alltså typ, tänk allt från Chanel och Dior och Huda Beauty och allt sånt här på den dyra sidan. Och den billiga sidan, helt enkelt billigare märken. Och det kan variera väldigt, väldigt mycket. Det är inte så att det är 10 kronor versus 1000, men det brukar vara en ganska stor skillnad. Så innan vi börjar igång så brukar jag alltid låta er gissa vilken av sidorna som ni tror är den dyra sidan. Glöm inte bort att skriva det i en kommentar här nere givetvis. Och ja, jag tänker helt enkelt att vi kör igång. Jag hoppas att ni är taggade på den här videon. Det är en fullspäckad och som ni ser är det extremt likt på båda sidorna. Så vi kör igång nu. Så, då kör vi alltså igång. Ni har ju sett introt redan, men nu hoppas jag att ni redan har gissat vilken sida som är den dyra sidan och vilken som är den billiga, för avslöjandet kommer här. Den här sidan kommer jag att använda den dyra och till ögonskugga kommer jag att använda Huda Beauty Topaz Obsessions. Och på min billiga sida kommer jag använda Techniques Enticing Pressed Pigment Palette. Båda de här paletterna är väldigt, väldigt lika. Ni har sett mig använda Enticing från Techniques massa gånger, medan Huda Beauty faktiskt i min mening är helt ny. Den är inte ny på marknaden, men som ni ser är ju tekniken klar dupe på Huda Beauty. Och jag älskar de här små teknikpaletterna, jag tycker att de är värd varenda liten krona. Men jag gillar överlag Huda Beautys formula ganska bra, så jag tror att det här kommer bli trevligt. Det är exakta färgduppsidan här, precis på samma placering och allting. Så jag kommer helt enkelt att använda de här på mina ögon idag. Jag kommer inte köra någon dyrt versus billigt på ögonskuggsprimer. Den enda jag använder egentligen är P. Louise Base i färgen nummer 02. Så den kommer jag fortsätta använda under min ögonskugga även i den här videon. Så det är också det enda som jag kommer använda på båda sidorna. Jag kommer använda samma typ av pensel på varje öga. Det här är 706 ifrån Makeup Store. Och det är två helt identiska penslar som jag kommer använda med. Jag kommer börja här med att applicera den mörkt bruna. Och det kommer jag göra längst hela min globskugga. Jag hade tänkt att göra ett cut crease idag. Så jag kommer alltså packa på den här mörkt rika chocolate bruna längst hela min globskugga. När jag har packat på den här och bländat kanterna lite så kommer jag att gå in med den här typ lite mer varma, rostiga, orangea kan man kalla. Med samma pensel precis över. Sedan kommer jag att gå in med en Makeup Store 711 som är en stor fluffig pensel och blända båda de här skuggorna uppåt så att det blir en härlig gradient innan jag skär mitt crease. Nu ser man ju fullkomligt tokig ut. Spontant kan jag säga att de här två matta är identiska, förutom att den mörka är faktiskt lite mer pigmenterad på Huda Beauty. Men det kommer se likadant ut i slutet, tror jag. De är extremt, extremt lika. Nu kommer jag att ta concealerna som jag sen kommer prata om, så jag kommer bara använda dem nu, och skära ut cut creaset. Och det gör jag på båda sidorna på samma sätt, men med respektive concealer som jag sen då ska använda på ansiktet. Så, nu har jag skärt ut cut creasen. Nu tänker jag använda den här matta, väldigt ljusa, nästan min hudtonsfärg, och sätta hela locket. Och sen kommer jag gå över med ett skimmer, och då tror jag att jag kommer ta det här ganska ljusa gold sparklet över hela locket. Så, där är alltså ögonen färdiga, och som ni ser så är det verkligen nästan ingen som helst skillnad. Så jag tycker att det ser bra ut. Jag kommer sätta på ett par fransar nu. Jag kommer använda mina Lia Hanna Cosmetics i stylen Amber. Och sedan så fortsätter vi med ansiktet. Så med tre likadana penslar och två stycken olika paletter så ser ni att jag har gjort en väldigt, väldigt identisk look. Alltså jag märker inte stor skillnad förutom det som är skillnad på grund av att jag har lite olika storlekar på mina ögon. Men jag älskar alla de här tre penslarna för övrigt. Jag vet att det inte är en del av budget versus billigt, men de är sjukt, sjukt bra. Nu ska vi fortsätta, jag ska putta tillbaka de här i sina hem. Nu ska vi fortsätta med basen och det första jag vill lägga på min bas är primer. Primerna som jag tänker använda idag är, den billiga är NYX Bare With Me Radiant Perfecting Primer. Och på den dyrare sidan tänker jag använda Vita Liberatas Beauty Blur. Och jag har den här i färgen Latte om jag inte missminner mig.
Kaffe cream light i alla fall. Och de här är väldigt väldigt lika. Jag tänkte på det direkt när jag testade hempen första gången, att den är väldigt lik. Sen har jag faktiskt använt den här kombinationen några dagar, och de är extremt extremt lika på huden. Återfuktar, den blörar lite, det ger en lyster, de har samma typ av färg. Ja men jag tycker att det är jätte jätte likt skillnad. Så NYX Bare With Me Hemp alltså, och Beauty Blur från Vita Liberata. Där ser ni de olika sidorna, att de har båda väldigt mycket lyster, de har samma typ av lyster, huden känns likadan. Så att jag tycker verkligen att Vita Liberatas variant av, eller NYX variant av den här snarare, är väldigt lik Vita Liberatan. Så jag gillar de här super super mycket, båda två jag använt, framförallt NYXen väldigt mycket på senaste. Jag har ju haft mitt kick på Beauty Blurren tidigare, men jag gillar båda de här super mycket. Det var många utav er som ville ha en dupe på Smashbox. Nu ska vi se exakt vad den heter. Studio Skin Full Coverage 24 Hour Foundation. Det här är en väldigt speciell foundation. Väldigt, väldigt fulltäckande. Väldigt, väldigt matt. Och när jag satt och swatchade och testade, så kom jag faktiskt fram till att Morphe's Fluidity Full Coverage Foundation är lika matt, lika täckande, lika, alltså så. Det enda som är skillnaden är att färgen är lite, lite olika. Jag hoppas att det kommer jämna ut sig i slutet. Men de här är väldigt, väldigt lika, och det kommer ni få se. Morphin är något, färgerna får ni se själva, jag orkar inte beskriva färgerna, eller jag vet inte hur jag ska beskriva skillnaden, det kommer ni se själva. Men de är båda väldigt, väldigt fulltäckande och väldigt, väldigt matta som sagt. Sedan kommer jag också att använda två stycken olika svampar, och på den billiga sidan kommer jag faktiskt använda Makeup Store. Och den har kostat bara 95 kronor och har blivit en ny kärlek hos mig ända sedan jag började jobba på Makeup Store nu. Den är så mjuk, så bra. Och på den dyra sidan har jag då en Beauty Blender, en original, men jag föredrar Makeup Store vilken dag som helst. Över det, så det kommer jag applicera dem med. Okej, det här ser ganska galet ut. För det första för att de här är så jävla fulltäckande. Färgen är inte heller perfekt, men jag tror inte att det kommer synas i slutet. Jag ska till jobbet sen, så det, it better be good. Men ni ser ju, alltså ansiktena, de är tvärmatta. De kommer också torka ner lite. Men de är jättematta, de är fulltäckande. De är väldigt, väldigt lika varandra, och de sitter också väldigt lika under hela dagen faktiskt på ansiktet. Så där har vi foundationen. Vill ni ha en dupe till Smashbox foundationen, då borde ni checka in Morphe alltså. Det finns ingenting som de här inte täcker. För sakens skull idag också, för att skulptera lite grann, kommer jag att använda en concealer. Och på den billiga sidan kommer jag använda Essence Camouflage Concealer, som också är matt. Och det här är i färgen 10. På den dyra sidan kommer jag använda Urban Decay's All Nighter Waterproof Full Coverage Concealer i färgen Fair. Warm Fair till och med. Och de här två är väldigt, väldigt lika. Jag skulle säga att Urban Decay är något, något gulare och något, något mattare, men väldigt lite skillnad. På ansiktet märker jag nästan ingen skillnad alls. Gör det kliar här. Så de kommer jag att applicera då. Essence på den billiga sidan som är sjukt, sjukt, sjukt bra och sjukt billig. Och sedan Urban Decay på den dyra sidan. Okej, mitt i concealer-applikationen så kommer jag på att jag använder Makeup Store svamp på båda ögonen. Det spelar egentligen ingen roll. Det är mer principen att jag inte skulle blanda produkter. Not sorry. Som ni ser så är Urban Decay ganska mycket högre täckning. Jag trodde faktiskt att de skulle vara väldigt lika, för att jag har använt båda liksom dagarna efter varandra och verkligen tänkt på hur lika de är. Finishen är väldigt lik. Jag tror kanske att jag hade kunnat bygga upp Urban Decay lite, eller vad heter det, förlåt, Essence lite. Frågan är om jag ska testa det. Ska vi se då. Det måste jag säga att jag kunde göra. Det där var väldigt väldigt likt ändå, I must say. Nu ska vi sätta under ögonen, och jag tror kanske att jag visat er den här kombinationen förut. De är inte identiska, men de är ändå ganska lika. Det är Infinity filtret från Linda Hallberg Cosmetics, som vilken minut, jag hoppas att det här räcker till idag än. Den är i alla fall slut när som helst. Jo, men det räcker till idag, men den är slut när som helst. Mot Colourpop's Loose Setting Powder. De är absolut inte identiska, men de är väldigt väldigt lika. Båda är transparenta. Älskar Linda Hallberg Cosmetics pudret, det är ett av mina absoluta favoritpuder, därav att den snart är slut. Colourpoppen har jag tyckt sådär om, men ju mer jag använt den på senaste så har jag faktiskt tyckt riktigt bra om den. Så jag kommer sätta framförallt mina underögon med de här. Innan jag fortsätter med resten av ansiktet bara, gud vad matt jag är, jag har inte varit så här matt på flera år känns det som. Så kommer jag att lägga lite ögonskugga även under ögat, så vi knyter ihop ögonen, sen fortsätter vi. För att
sätta basen tänkte jag säga, men den här behöver inte sättas. Ingen av sidorna är kladdiga, den har torkat ner helt nu. Men jag vet också att jag kommer känna mig alldeles för matt. Så jag kommer lägga på ett lystergivande setting powder. På den dyra sidan kommer jag använda Laura Mercier's Translucent Loose Setting Powder i Glow. Och det här är då translucent. Och på den billigare sidan kommer jag använda Body Shop's Loose Face Powder i färgen 02 som har lyster i sig. Det är bara 02 som har det. Så de här kommer jag alltså ta med en fluffig pensel och sätta mina resten av ansiktet med. För att få lite lyster till huden. Alltså, jag har inget annat setting powder som Laura Mercier's Glow. Jag gillar ju inte riktigt den matta varianten. Men det här ger en sån fruktansvärt fin lyster även på en matt foundation. Body Shoppen är inte dålig på något sätt, men jag måste säga att jag tycker att Laura Mercier gör en finare glow i ansiktet än Body Shop, även om det är en riktigt bra variant av samma produkt. Nästa produkt är solpuder och jag ska använda någonting idag som jag inte ens är säker på att ni har hunnit se på kanalen än. Men det har ju varit Black Friday och om ni inte ligger uppe på kanalen redan så kommer det väl snart. Jag väntar bara på alla paketen, så har det varit Black Friday. Och jag köpte någonting som jag har varit löjligt taggad på. Och den kommer i en sån här liten fancy pants påse och den kommer ut så här. Och jag har alltså inte ens använt min egna någon gång. Det här är Tom Ford's The Ultimate Bronzer i färgen 02 Terra. Och nu ska vi se här om tant ens kan få upp den. Åh gud, jag har inte gjort det här än. It's so beautiful! Kolla! Den här kostar så mycket pengar. Men när det var 30% på len så bara bestämde jag mig för att göra det bara. Så den här kommer jag använda på den dyra sidan idag. Och när jag har hållit upp bronzers på den billiga sidan så liksom drogs mitt ansikte direkt till en gammal favorit. Och det här är Essence Luminous Matte Bronzing Powder. Och som ni ser tycker jag att färgerna är väldigt lika. Och jag tycker också att den här finishen skulle kunna likna den från Tom Ford. Jag har blivit sminkad med den här förut, men jag har aldrig ägt den här själv, så jag är löjligt, löjligt taggad. Men jag börjar med lilla Essence-sidan då, där jag kommer använda Luminous Matte. Och wow, I am excited bro. Okej, först och främst, den här kostar alltså, nu kommer inte ens ihåg på rak arm, 600 spänn i alla fall, antagligen mer. Och är det värt det? Absolut inte. Men wow, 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 wow. Kolla liksom, it's so subtle, den är mjuk, den har lite lyster. Vad har hänt här? Oh no, vad har hänt här? Ah, det spelar ingen roll. Jag ska ändå släppa ner håret lite här sen. Oh lord. Älskar båda de här bronserna. De är väldigt, väldigt lika måste jag säga. Inte identiska, men väldigt lika. Men alltså den här Kaja-penseln är så himla, himlans bra. Jag älskar den här. Mm, den är verkligen så kanonbra. Nästa steg på rutinen är faktiskt lite rouge. Och jag har plockat fram två paletter, men jag ska använda rouget ur det. På min dyra sida så kommer jag använda Hourglass. Och jag kommer använda den här rouget som heter Diffused Heat. Och på min billigare sida så kommer jag använda Make the Makes Berry, vad heter de här ens? Capri Face Palette tror jag, i Berry. Super super fina båda två. Jag kommer blanda båda rougen här så att den blir liknande den här och applicera på båda mina sidor. Men jag gillar verkligen det. Jag har gjort en hel video på Make the Makes nya ansiktspaletter versus Hourglass, och kika på dem om ni är sugna. Men ja, spoiler alert, så jävla bra. Löjligt lika i färg, löjligt lika i formula, sitter lika fint hela dagen. Alltså jag hoppas verkligen att Make the Make fortsätter det här temat. Släpper bronzers, strobing powders, allting i den här formulan. För det är en helt fantastisk formula. Och jag älskar Hourglass, ni vet att det är en av mina absoluta favoritgrejer. Jag kan avslöja, om ni inte då har sett den där Black Friday hållen redan, eller den inte har kommit upp än, köpt lite Hourglass kanske på Black Friday. Men jag älskar i alla fall
hur mycket det tillför till ansiktet. Som highlighter kommer jag att använda Huda Beauty på min dyra sida. Och det här är hennes 3D highlighter palette i färgen Pink Sands Edition. Och på min billiga sida kommer jag använda en palett som jag har älskat på senaste. Och det är NYX Highlighting Palette ifrån deras Born to Glow-serie. Har använt den här så mycket och häromdagen så använde jag den här i en liten Instagram tutorial. Och då bara... det här är så likt. Så de här kommer jag att applicera på mitt ansikte. Och det gör jag som alltid med 306 från Linda Hallberg Cosmetics. Det är väldigt sällan som jag använder någonting annat än Linda Hallberg 306 till highlighter. Highlighterna är väldigt väldigt lika. Jag vill också säga att jag har tonat ner highlighten betydligt idag, för att jag har en så extremt matt bas. Tar jag lika mycket highlight som jag kanske brukar ha, så blir det liksom lite fel, för att den matta basen, det kommer bara se roligt ut. Men den här lysten är precis vad jag sökte. Jag la också lite här uppe vid mina högpunkter. Jag tyckte att jag såg att kameran bröt på ett konstigt ställe, så det är inte säkert att ni såg det. Men kinderna, lite lite på näsan och uppe vid mina, över mina ögonbryn. Woo! Och när vi ändå snackar ögonbryn så har jag inga dyrt versus billigt, för att jag har helt enkelt inga nya eller intressanta brynprodukter som jag inte längre har pratat om. Och jag vill att de här videorna ska vara, det ska vara dupes, det ska vara produkter som är väldigt lika, om inte identiska. Så jag kommer bara applicera med min H&M Superfine Brow Liner Pencil och Essence Brow Gel. Så nu har jag satt på lite bryn, inte så mycket. Och sen sprayade jag också mitt ansikte ganska rikligt med Fix Plus. Och det är bara för att jag vet att jag kommer känna mitt hår idag. För att jag är inte van att ha så här mycket matt på ansiktet. Men jag vet också att jag brukar skippa och dyrt versus billigt på läpparna. För att det är jobbigt att göra halvmun när jag ska härifrån och så. Så jag kommer bara ta på ett favoritläppstift just nu. Och det är Viva Glam 2 ifrån MAC. Som är en helt fantastisk nude. Så den kommer jag bara sätta på nu. Och sen ska vi jämföra sidorna lite. Usch, allting blir så himla matt nu. Jag tar ett läppglans uppe på också. Och det här är Dazzle Glass i färgen Star Dreamer ifrån MAC. Som är också en nyfunnen favorit hos mig. Ah. Här från julkollektionen. Så jävla fint. Och där har ni det. Jag vet att det inte riktigt blev alla stegen, jag ber om ursäkt för det. Men nu är vi i alla fall här. Alltså när jag bara tittar på mina sidor så här nu, så märker jag, alltså jag skulle inte kunna tänka mig att jag har två olika av allt. Vad tycker ni? Tycker ni att det ser bra ut? Tycker ni att det ser dåligt ut? Vilken sida röstade ni på? Eller gissade ni på i början? Vilken tycker ni såg bäst ut? Personligen så tror jag faktiskt att jag gillar... Jag måste säga att jag faktiskt föredrar den dyra sidan. Och det är några produkter som vinner där. Som till exempel Laura Mercier-pudret. Ögonskuggan är väldigt, väldigt lik. Laura Mercier-pudret. Jag måste säga att jag tycker att basen är... Hoppar min hund på mig? Kom då! Jag måste säga att jag tycker att basen är något mindre kakig på Smashbox-sidan än Morphe-sidan. Men Smashbox är ju också en riktigt bra foundation. Jag gillar Morphe helt okej. Men jag föredrar Smashboxen, men överlag så, åh gud, det här läppglans luktar så gott. Smakar det gott också, tror ni? Det gör det inte. Men det här var i alla fall dagens video. Jag vet att ni älskar de här dyrt versus billigt. Vill jag ha fler sådana här, glöm inte bort att lämna en kommentar här nere. Har ni köpt någonting gul på länge? Skriv en kommentar här nere så vet jag det. Ha en jättebra dag, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!